Det finns två jag, ett före och ett efter. Och det här glappet som har uppstått mellan mina två jag, det har jag aldrig velat känna. Jag bara velat fylla det, aldrig känna. Det var hösten 2013 som jag flyttade till Paris. Och jag blev helt kär i den staden. Jag blev kär i de franska balkongerna och i de här trånga uteserveringarna och i långa gator som aldrig ville ta slut. Men jag blev också kär i en kille. Och det låter ju så klyschigt att det nästan inte är sant att hitta den här stora kärleken i Paris. Men det var det jag trodde att jag hade gjort. Och tyvärr så var jag alldeles för fast i den relationen för att kunna ta mig ut när jag insåg hur fel den var. Att någon som du älskar och att någon som säger sig älska dig behandlar dig så illa, det är i stort sett helt omöjligt att förstå. Och jag tror att det är därför jag har varit så tyst och att det är därför som jag, när jag väl blev fri, har fyllt det här tomrummet, det här glappet med annat, med meningsfullt innehåll. För att jag inte skulle låta min historia definiera mig. Men nu så sitter jag här och jag har bestämt mig. Det här glappet mellan mina två jag, det kanske alltid kommer att finnas och det får vara okej. Men jag tänker aldrig mer vara tyst.